Mm, ja, men det har ju blivit eh, ett par år med CSN så man har väl eh, lärt sig lite tricks för att få pengarna att räcka. Så är det ju. På torsdagar, det här är bra, eh, då går det till matvarubutikerna som har så provsmakning. Eh, ät hur mycket du vill. Vänta, va? Och vad gäller boende, där eh, har jag löst det så att jag faktiskt hittat ett jättebra eh, ställe eh, under en eh, bro. Kläder är också en sån eh, Tuff nöt för många. Där brukar jag göra i alla fall så att jag går in på eh, en sån här fin eh, kedja. När man har massa fina kläder. Då kan man bara knipsa av den här lilla eh, plastgrejen. Eh, eh, eller om du tar en sportbag som du fodrar med eh, aluminiumfolie. Men vänta nu, det där är ju stöld. Mm, där har du lite smarta studenttips eh, från mig. Så man får passa på.